på sista inne mot målkurvan. Ja, långsamt av Skåls så nära att det går upp med grejer i alla fall. Det ser att det kanske inte är riktigt, riktigt det där. Fjäsnad så AD-reklamen, den flyger allvärldens vägen borta kan jag säga. Och det gillar hon, kolla på det här stället in över målet då. Det är alltså där ja. En tid kan jag säga. Och kolla här, nu har vi långsamt på gång i målkurvan igen då. Håll i det här i knappen i målet också. Jajamän! Ja, nu börjar de bjuda ut på slatt ganska ordentligt. Ta lite fram och tillbaka, få in den rätta gungen till 740, hänger ut bakändan och så matar vi på himlen med målet på färja. Martin Nygård, Bård av Kongsvinger. Åkte lite randesprint upp i höljet, får vi se vad han... långsamt bjuder han på i alla fall. Kanske inte den optimala linjen, men härligt uppföljt i alla fall. Oskar Torberg till Jeppe Mälin, långsamt på slutet här i alla fall. Det där ja! 58,3. Ta ut igenom rutan, hänger han också. Varma applåder för Daniela! Mycket bättre ingenjör än Oliver Solberg. Då är ändå PG är snabbast hos mig på mellantiden. Jakobsson kommer definitivt ha ännu mer att hämta. Och först åket alldeles strax avslutas. Så vi tittar på här. Han är upp den innan målet också. Första gången Janne var ute. Och där missar han rejält i målkurvan och får ta en omtagning. Riktigt ordentligt här igenom målkurvan då. Lite underdrivet in mot målet och taskar i vallen lite in över målet i alla fall. Firar en 60-årsdag. Möter upp på ett helt annat sätt här inne mot målhanget och då kan vi bjuda upp på lite mer snabb här inne. Tack! Och genom via
vad Röisel kan hitta på här i sitt andra åk. Han har definitivt potential för en förbättring här. Även om vi hamnar den där istället i hårnålen. Där vi då kommer in av målet för Axelsson som sätter tiden. Vi brukar tveka en och bjuda på härlig våldrunderhållning och bjuda på breda, breda sladdar. Vi ser om man bryter upp. Ja då, kolla hur han ställer upp genom målkurvan igen och tar en riktigt, riktigt långt fram in över målet. Så där ja! Ja, det här gillar vi ju! Den där tajta, tajta hårnålen då. Och vi åker en ny grann. Det är bara härligt upp den här målet i alla fall. Svepande höger, tar stöd mot vallen på yttersidan. Bryter sig in mot sista kurvan här, in över mållinjen. 57-0 på vägen. Om han kan bättre upp sina 57 på vallen. Där på slutet i alla fall. Där hör banan kan jag säga. Ja, det gäller ju att mata hästarna också så att de får lite havre innan på mållinjen. Jag känner på sig att det är Big Boy Choice till hand för härligt. Oj. Det är nästan så klick för målskytten. Där Stefansson kommer in mot målet här och det blir lite understryck också upp i gräset. Lite fokusåkning här efter Volvo här. Och då kanske vi får ett härligt uppställ här. Och en utmanare i Pipo så. Och så där ja! Här är vi! 1.06,9. Nu skiter vi allting! Alla däck ska gå åt! Filip Enebacke! Vilken stjärna han är! Just mer eller mindre totalt rätt upp de här bakdäcken. Han kommer in i mot målkurvan. Han bjuder upp på råsten med 740. 1.24.7 tiden. Kanske inte helt ovanar om det. Vi har ju fortfarande ytterligare Lurin kvar då. När vi tar i mål lite som missar lite i målet. Enneby, ska han kunna utmana, ska han kunna ta det. Vi kommer in över målet för Lurin spel och stannar tiden på. Allt den sista biten in mot målet. Och då ska vi se vad han kan göra med sin skoda. Om han ska kunna ha med detta att göra då. P.G. Andersson, sista biten in mot målet då. Åh, Forsson som inte vill vara kommer in på! Vem? Det här är Forsson, kommer du få känna titeln nu?
till för att få upp den här. Kommer in på målet där och det är lite understigning så upp i gräset. Det är helt optimalt här uppe. Oj. Där hade vi en också utav det där. En över målet i alla fall. 58-8. Öppnar upp dörren och så klart varma på där. Hoppas vi gillar vad vi ser på tiken. Vi gillar i alla fall. Oskar Solberg. Då ska ni veta att det är samma igen. Det är inte mot att ta på honom igen.